För 5 månader sedan började längdskidåkarnas säsong med en tävling i Bruksvallarna. Idag avslutades också säsongen just i Bruksvallarna, varvid Thomas Wassberg vann Wassberg, världens skidkung, denna vinter. Ska han fortsätta tävla eller ska han sluta? Svaret skulle han ge just i Bruksvallarna idag. Thomas seger i säsongens sista tävling i Bruksvallarna skulle egentligen kunna vara en fin avslutning på en stor karriär, men... Ja, egentligen skulle det kunna vara det, ja. Nej, men det blir, jag ska försöka en vinter till. Har det varit ett svårt beslut att fatta? Ja, det har det väl egentligen varit, för att för 2 år sedan bestämde jag i princip att det skulle sluta efter den här säsongen. Men det har liksom, ja, när det har varit så pass bra resultat så är det liksom lite lockande ändå att fortsätta. Vad var det som fick dig att tveka då? Nej, det var dels det beslutet att jag hade i princip bestämt att det skulle sluta. Sen är det ändå ganska drygt att dra igång en ny säsong. Så har man ju som utökar familjen och det tar lite mer tid hemma. Och... Har familjen fått vara med och bestämma den övriga delen? Ja, det har man fått gjort. Ja. Vad är det som lockar dig här nu då? Du har vunnit i stort sett allt som går att vinna. Ja, jag vet inte själv riktigt, men... Det är ju ett OS då, man ska försöka få vara med dit då. Ja. Men det är ju inte bara det, utan det gäller ju att göra fler bra resultat under vintern, för annars blir det som tomt ändå. Men kommer du nästa säsong att satsa både på världscup och OS eller inrikta dig på just Calgary? Nej, jag tror när jag kommer att minska ner tävlan lite grann. För världscupen skulle jag tro att jag inte hänger med på allt. Varför då? Nej, jag tycker den är lite jobbig faktiskt. Det är mycket resor. Jag tycker inte det är lika intressant som det borde vara, helt enkelt. Du tycker inte om uppläggningen av dagens världscup? Nej, det är inget förbättre. Har du förslag? Mycket. Ja, dels tycker jag det är för många tävlingar. Det ska vara ett antal få tävlingar med bra kvalitet. Sen då kan man väl... Skulle det ju vara bra, mer intressant för oss aktiv när det vore ordentliga priser i cupen. Ja, börjar bli så intressant att det ska vara penningpriser idag istället för en tv-apparat eller... Något vandringspris eller vad ni får? Ja, det behöver inte vara ett penningpris. Det kan ju vara en sak som är bra. Mm. Men att det ger någonting som man liksom känner att man har fått ut någonting för det man håller på med. Några telegram.